1609 meter och det är alltså dags för start. För ett år sedan, Thomas, hur kändes det då när man åker upp så här? Jo, det är naturligtvis spännande och lite fjärilar i magen har man ju naturligtvis att dras med i den allmänna stämningen. Men när man samlas bakom vingen så här och då koncentrerar man sig så mycket på loppet och då försvinner eventuell nervositet och då blir det nästan som att köra just de här minuterna vilket lopp som helst. Vinden är knappast någonting alls. Titta, flaggorna framför här hänger rakt ner och på så kan det ju alltså vara en fördel. Men sen är det ju det här med kylan och nu ska vi alltså avgöra 1991 års elitlopp och Shogun Lobel är och galopperar i precis det läget när man tyckte att han var på väg att få en kanonposition. Vad händer nu? Stig och Johansson sticker ut direkt. Han var livrädd för att bli fast där. Nu ska vi se vad Bernt Lindstedt tänker göra för att inte att han vill gå ut och lägga sig i dödspositionen för han har nog räknat ut det här att kör nu Stig och så kommer alltså Johnny Takte bakom Nili Lobel och släppa. Det är den tyske Brändusen bakom. Stig väljer att gå ner i rygg på Nili Lobel. Oj då! Det var överraskande. Men det är klart att den som stöter framåt nu, han får ju naturligtvis ut piskor i dödens, men det verkar inte som det är någon som vill göra det, eller kan göra det i alla fall. 10,5 körde man första femman. Jag tyckte det var, ja, det är klart att det här blir ju vila för piskor i det här läget, att inte behöva gå utvändigt, eller jag trodde nog att det skulle bli ledningen. Men nu går hon ut, och det gör ju att den här Kit Lobel får det här loppet som jag tror att hon kan bli väldigt vass till slut. Nu ska vi se, piskor, nu måste Stig och gasa på. Nili Lobel och Johnny svarar galoppera ut av det kallien. Och så där kör vi då alltså första varvet som inte är 13,5. Det är ju inte så märkvärdigt fort. Då börjar vi de sista 500 meterna med Nili Lobel. Nummer 4, det är piskår på utsidan. Och jag ser på Bernt Lindstedt. Han myser. Han känner att det här kan... Jag ska inte påstå att det går vägen. Det är ju i alla fall 350 meter kvar. Men det ser ju läskigt bra ut och läskigt farligt ut för piskår just nu. Nili Lobel först. Piskår på utsidan rycker och så är det då attack från Kit Lobel som går ut på utsidan och på utsidan och det är tre hästar sida vid sida. Piskår har svårigheter. Det är Kit Lobel på utsidan med sida vid sida. Vem har starkaste spurten? Vem har bästa huvudet? Jo, det har han med två piskår!